Tjena kids, Fiber Kodjo här. Sitter du och funderar hur jag funderar, resonerar och filosoferar runt hur man lyckas, vad man gör för att lyckas och vilka böcker ska man läsa och inte läsa? Lyssna på detta avsnitt. Och alla som jag är med i, för de andra är säkert också bra, men jag tycker ändå att min är bäst. Helt opartisk, men det är det folk har sagt till mig. Så in, lyssna. Det kommer vara mindblowing.